Okay, Nesta, area Kundi God, and then Serlede Kundi God, so we can understand the Kundi God tree again. So we are at 2x, parentheses, y quadrat. Okay. Usen, then andra, ada usen, subtraya med, et, y quadrat. Elika med, 4x of 2, subtraya med 3x, adara med 2. Sorry, 4x of 2, subtraya med et, elika med, 4x of 2, minus 3x, adara med 2. De här blir 0. Jag ska förklara för er som jag glömmer hela tiden att jag gör varje uppgift. Så det här, om vi subtraherar båda led med 4x upphöjt till 2 så att den här blir 0. Då har vi bara negativ 1 är lika med negativ 3x addar med 2. Så om vi adderar båda led med 3x. Och sen adderar vi båda led med 1 också. Så får vi den här 0 och den här 0. Så har vi 3x är lika med 3. Dividerar vi båda led med 3 så har vi x är lika med 3.